1800. Det ser ut som Bonnie Count håller på att få ett litet övertag på invändiga fyra Glasgow Lynn, och det är också sex Bonnie Count, Lasse Lindberg, som tar över här efter 400 meter. Som trea på innerspår hittar vi nummer två Appleton, vitklädd kurs Kai Widell. Tempot första 500 meterna 1.18. Fram i spåren då nummer tre kom Emil. Klar sträckfavorit, klar totofavorit, och Örjan Kirsten hörde vi ju tidigare i veckan berätta att det här var en toppchans. Vi får se om han klarar ett tungt lopp utvändigt om ledaren. Ja, Come Emil står i strax över två gånger pengarna, medan Bonnie Count står i 5,5 gånger, om jag kan läsa rätt. Ja. Snart bara 700 meter kvar, 6 Bonnie Count drar undan, har favoriten 3 Come Emil utvändigt. I ryggen på ledaren sitter en skräll, nummer 4 Glasgow Lynn. Vi har då också som andra häst i andra spår nummer 11 The Dodger Sun, och i ryggen där nu under attack nummer 9 Prins Tilly. I en 18,5 första varvet på ledaren. Svårbedömt hur mycket det tempot är värt. Hästen som är på väg i spåren är alltså nummer 9 Prins Tilly. Torbjörn Jansson för tillfället i brun dress med vit hjälm, stall Tillys välbekanta färger. Kom Emil har ju fått ligga i dödens hela vägen, och det, men den ser fortfarande väldigt frisk ut. Jag tycker Örjan Kirsten har kontroll på det här nu när det är bara 300 meter kvar. Hästarna på väg in mot upploppet. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Kom Emil, favoriten, har kontroll på det här just nu. Örjan Kirsten tittar sig ut. Sitter med full hand. Det kommer hästar ut i banan. Men Kom Emil har krafter kvar. Där tittar sig Örjan en gång till. Ger Kom Emil den sista signalen. Ni ser, han vinner ju hur lätt som helst. Vinst här i den femte avdelningen för favoriten. Det var på tiden. Han heter Kom Emil. Har nummer 3, kusken heter Örjan Kihlström. Nummer 3 kom Emil, vann före 4 Glasgow Lynn och 9 Prins Tilly. Vinnarodset 2,79, platserna 15, 46, 21. Värdet 44 037 kronor. Och vi ska ta och rikta blickarna lite utåt mot det som har hänt i Norden i övrigt idag. Det är faktiskt så att på Ajo så har man kört Finlandia Ajo-loppet på Värmo heter det. Och Kopiad han vann. Kopiad och Erik Berglöf vann före Furman, Houston, Lauco och Chan Rags. Och man vann på 1.12,5 och gav 1.50 odds. Och Kopiad han övertog ledningen tror jag efter några 100 meter, och sen så var det bara spel mot ett mål. Kopiad förresten som länsstyrelsen nu på något vis har utsett som någon sorts officiell representant för Värmland. Så att Erik Berglöf ska i fortsättningen köra med Värmlandssymbolen på hjälmen. Det har tidigare bara vissa lag gjort, Färjestad och Arvika Basket och så vidare. Och så undrar ni naturligtvis över Ina Skott som tävlade på Forus, och hon vann också. Där var det så att hon vann på 1.13,7 över 1600 meter före Bicycle och Campo As. Och där var det så att Caspian tog täten. Och Ina Skott gick sen till ledning efter 500 meter, sen drog hon undan och vann. En annan elitloppskandidat som också har varit rört på sig idag, det är Rudolf Leanne på Charlottenlund. Men där har vi ännu inte fått fram något resultat vad som har hänt. Så ska vi gå över då till veckans tittarfråga. Och förra veckan, eftersom vi nu skulle vara på Gävle och Kicke här, så frågade vi vilken låt som Kicke Danielsson vann med i Schlager SM 1985, och vad var svaret? Du ger mig bra vibrationer varje gång du tar min hand i din, och varje gång du ler. Åh, ser du så fint jag ler? Men så låter jag så glad av. Ja, det rätta svaret var alltså bra vibrationer med musik av Lasse Holm och text av Ingela Pling Forsman som är med alltid. Och en som har svarat rätt på det är Ulla Bergström på Strandgatan i Höganäs. Den har riktigt himmaseger. Jajamän. Och Ulla får ett presentkort på 3500 kronor på en resa. Och då går vi över till nästa veckas tittarfråga, eller veckans tittarfråga. Jag vet fan riktigt om det är veckans eller förra veckans eller nästa veckas. Men det är i alla fall nu om man ska svara i nästa vecka till nästa lördag. Nästa lördag så är vi på Åby i Mölndal strax utanför Göteborg. Och där körs den så kallade kungapokalen. Och nu undrar jag vilken svensk kung som instiftade det här priset. Och när ni tror att ni vet det så skriver ni svaret på ett vykort och skickar till vinnare Team Hjälbe 16319 i Spånga. Nu ska vi över till de avslutande loppen och över till kändisdubbeln som den här gången blir ännu fler hockeyspelare.
Brynäs IF, Brynäs IF, Brynäs IF, Brynäs IF, Brynäs IF, hockeyhjälm, guldhjälm och SM-guld 93. Ja, det är ingen snack, vi är i Gävle. Och här har vi Micke Sundlöf och Anders Huss. Tjena grabbar. Ja, tjena. Men alltså, vill inte ni vara i Italien heller än här på en travbana idag? Ja, och det är ju ganska mysigt att vara här, men helst så skulle man ju vilja vara i Italien, det är sant. Du också? Ja, jag skulle vara på bägge ställena om man fick. Men Micke, du kunde ju vara där om du har velat, va? Ja, jag vet inte om man ska säga om jag har velat, men det var Kurres beslut, det blev så här. Det, som tredje målvakt så var det aldrig aktuellt att jag skulle åka dit. Så. Du är hellre på traven och var vattenbärare med andra ord? Ja, det kanske man skulle kunna säga, ja. Okej. Nåväl, dagens dubbel då? Det här med trav förresten, ni har ju häst som alla andra hockeyspelare har ni också häst. Som startar på Solvalla på onsdag, vad heter den? Han heter Cool Cable och 4 år och är tränare av Sören Eriksson här på Gävle. Startar lopp 11 med Sören Eriksson också? Ja. Men det är på onsdag det? Det är på onsdag. Nu har vi idag här och dagens dubbel 1, vem av er ska ta det stora ansvaret då? Ja, jag tar det och är lite peg, jag tar en favorit, Big Nick nummer 14. Big Nick nummer 14 i avdelning 2 då, Micke? Avdelning 2 så har vi, han är inte favorit, men svärfar har tagit ut favoriten och eftersom han aldrig har rätt så tar jag nummer 6, Otto Nevelö. Därmed gör vi oss klara för de två sista V75-avdelningarna som samtidigt är dagens dubbel, avdelning 1 och 2. Det är klart att vi håller tummarna för hockeykillarnas hästar nummer 14 Big Nick här i DD1 och 6 Otto Nevelö i nästa lopp. Men vi hinner säga innan start att vi precis har fått besked från Danmark att Rudolf Lean har vunnit Taroks minne på Charlottenlund. Han vann imponerande på 1.15,0 och är alltså också i hög grad aktuell för Elitloppet. Förman förresten, tvåan bakom Kopiad i Finland, gjorde också ett gott intryck. Han går nu till Sverige, startar på Jägersro nästa gång i guldfinalen den 14 maj. Vad kul Uno att de bra hästarna vinner. Ja, det kommer att bli ett fantastiskt elitlopp. Men nu är vi inne i sjätte avdelningen på V75 här. Starten har gått och de är iväg. Vi har en galoppör från start, nummer 15, Boxit Alloy, som gör bort sig galopp också för 12, Newster F och nummer 11, Alex Goos. Och Stig och Johansson bakom favoriten Big Nick fick ta upp lite granna och sinkade sin aning när hästen felade framför honom. Men nu är han på gång. Andra hans favoriten 6 Edwin Callisto, vit kusk Jim Frick, har kommit bra iväg från sitt springspår och avlöste nummer 4 George Fri i ledningen efter 350 meter. Första 500 meterna är 19. På ledande George Free som han ser i ryggen, förlåt, på ledande nummer 6 Edwin Callisto som han ser i ryggen har nummer 4 George Free. Det är i bra läge också, dock utan draghjälp, utan rygg i andra spår. Nummer 5 Magic's Hero L som tredje häst på innerspår, följer sedan nummer 3 Loom Quick, där utvändigt nummer 9 Junior Caps. Big Nick i kön, näst sist i bild just nu, ni känner igen Stig och Johansson på hans för dagen vita hjälm. Man kan se på bilden nu hur kraftigt snöfallet är och hur blöt banan också är. Jag har en 18, en 18,5 kanske första varvet på ledande 6 Edwin Callisto. Noterat sträckfavoriten 14 Big Nick har 30 meter fram till ledaren nu när det är mindre än ett varv på. Det blir tufft för favoriten nu. Ja, men den här Big Nick har jag blivit imponerad av hans prestationer i år. Det är en riktigt bra häst som man vet aldrig. Vi ser då fortfarande alltså 6 Edwin Callisto i ledningen med 5 Magic's Hero L utvändigt. I ryggen på Magic's Hero L sitter nummer 9 Junior Caps. Fortfarande inget försök till attack från favoriten som har det tufft. Istället är det nummer 8 Mr. Fastex som kommer första attacken, säger precis som Mr. Fastex galopperar och försvinner ut till höger där borta. 5 Magic Zero L trycker på hårt utanpå ledaren och tycker han har lite grepp här vid ingången till sista kurvan. Vad säger du nu? Det verkar som om Edwin Callisto håller på att ge sig, men nej, inte riktigt än. Det är en riktig fight mellan de här två, men visst har han övertag nu. Hockeyhästen då, längst bak, längst till höger är han, men det är väldigt långt fram. Jag har svårt att tänka mig att han grejar det här. Inga pengar för hockeyhästarna i detta skedet i alla fall nu när upploppsklockan har ringt. Här kommer 5 Magic Zero L. En dryg femmåtsare, men han är trött.
Här kommer hästar ute i banan, stormande på flera händer. Det är bland annat Master Robin, stallkamrat till 5 Medic Seruel. Mellan hästar kommer också nummer 3, Lumkvik. Det är hårt in mot mål. Ja, hur gick det där egentligen? 5 Magic Seruel är en riktig hjälte. Trots tungt lopp har han kopplat greppet om loppet in mot upploppet. Men ute i banan kommer stallkamraten 7 Master Robin störtande. Mellan hästar nummer 3, Lumkvik. Det hårdnar till in mot mållinjen, men längst ut är det 7 Master Robin med lärlingen Stefan Olsson som får nosen först. Stefan Olsson vinner V75-lopp. Och det gör han med nummer 7 Master Robin och vinner därmed över sin chef Tommy Anne som körde nummer 5 Magic Hero L och 3 Lumkvik. Vinnaroddset 12 och 18, platserna 33, 37, 60. Värdet 488 644 kronor. Här ger vi er eventuella odds på dagens dubbel. Favoritkombinationen är 7-1, ger nästan 30 gånger i odds. Och det är jättepengar på gång på V75-an. Om nummer 2 Dwight Joachim vinner, ja det är en vinnare som tar 25 miljoner. Samma sak gäller nummer 11 Maple Till, 25,5 miljoner till en spelare. Lägst blir de nummer 1 Rialto Guy vinner, 620 000. Ja, då har ni fått alla förutsättningarna inför den sjunde och sista avdelningen. 52 system totalt återstår och det är ju väldigt spännande. Speciellt för två killar som finns någonstans runt om i landet. Eller tjejer som har streck för nummer 2 Dwight Joachim och nummer 11 Maple Tilly. De får alltså hela potten bara på sina 7:or, 25 miljoner. Men favoriten heter alltså Rialto Guy. Han har nummer 1 och ger drygt 600 000 kronor. Vi talar om den största spelpotten i Sverige. Någonsin. Och de är iväg. Starten har gått i den sjunde V75-avdelningen, dagens dubbelavdelning 2. 2640 meter, ett styrkeprov där nummer 8 Kaboda rockar Mörjan Kihlström. Blickstartar från sitt ytterspår bakom startbilen och rycker åt sig ledningen. Han... En Kaboda rockar som ger 5 miljoner om han vinner. Mullemon, nummer 7. Sitter som två och sen är det då Rialto Guy som attackerar mot ledaren. Skulle inte förvåna mig om Åke Svanstedt försöker överta farthållningen här. Den här öppningen som nummer 8 Kaboda Rocka fick måste ju sitta lite grann. Jag undrar om inte Kihlström släpper spetsen med Kaboda Rocka. Det gör han när det återstår 2 varv. Ni ska veta att det var en stentuff öppning. Jag var lite bättre än en 16 första 500 meter. Det är hårda budet på den här banan. Nummer 1 Rialto Guy, favoriten i ledningen, har du i ryggen nummer 8 Kaboda Rocka. Fram utan på ledaren nummer 7 Mullemon, fram i spåren då, inte oväntat tidigt nummer 4 Rapid H, den där urstarka tjejen som tål att gå hela vägen. På gång också i spåren nummer 5 Scampi, den ger 2 vinnare 12 miljoner kronor. Första varvet knäpper jag, det är fortsatt hårt tempo i en 16,5 var jag. Stentufft du nog. Oj, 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 på den här banan. Det har gått fort här. Få se vem som får trötta ben till slut. För många får ju det när det är så här pass tufft. 25 miljoner hästarna sitter i kön. Dwight Joachim nummer 2 sitter fjärde från slutet. Och nummer 11 Maple till näst sist. Rapid H nummer 4. Som ger nästan 3 miljoner kronor till 9 vinnare. Har hunnit upp utan på ledande nummer 1 Rialto Guy. Hästen som har hamnat hopplöst till i tredje spår. Det är nummer 5 Scampi. Den kommer inte att räcka. Återstår 11 meter av loppet. 1 Rialto Guy har 4 Rapid H utvändigt. I ryggen på ledaren där sitter nummer 8 Kaboda Rocka. Det är också perfekt placerad 7 Mullemon. Så är det 25 miljoner 2 Dwight Joachim som är på gång i spåren. Men han kommer att ha en bromskloss framför sig. Nummer 5 Scampi som redan nu stannar. Jag ser att Kalle Lindblom längre bak i fältet har glidit ut ett spår. Kalle Lindbloms häst Malek såg väldigt fin ut på Solvalla i Riksfemman senast. Bara 700 meter kvar av loppet. Rialto Guy ser bra ut där framme. Favoriten Rapid H. Ni vet vi är urstarkt. Hästen som nu blandar sig i det hela är nummer 6 Otto Nevele. 11 vinnare på honom. Nästan 2,5 miljoner. 6 Otto Nevele. Bosse Näslunds häst snabbt fram utanpå Rialto Guy som nu får betala för den här hårda öppningen. På gång också nummer 3 Mighty Sharp med Stig och Johansson.
Flera hästar med chanser. Titta i ryggen på ledaren. Där sitter nummer 7, Mulle Mon, med chans. Så är det ute i banan också. Hastig attack från nummer 12, Biasiong. Där är det också nummer 10, Malex. Nu när upploppsklockan har ringt kommer de från alla håll. Favoriten Real To Guy leder men är trött. Ute i banan är det 3, Mighty Sharp. Ännu längre ut 10, Malex. Det är Malex som skaffar sig greppet längst ut i banan. Invändigt försöker 3, Mighty Sharp. Det hårdnar till, är in mot mål. 3, Mighty Sharp, 10, Malex. Och det är hårt i mål. Här fördelas miljonerna. Vem tyckte ni vann? 10, Malex ser ut att få greppet, men så kontra 3, Mighty Sharp invändigt. Två hästar jämsides in mot mål. Det är absolut knallhårt när mållinjen passeras. Inget mänskligt öga kan avgöra det här, men måldomarna kan. Efter ett noggrant studium av målfotot så visar det sig att 10 Malex har fått överläppen först. Och nummer 10 Malex vinner före 3 Mighty Sharp och 12 Biasiong. Vinnarodset 18,56, platserna 35, 40, 28. Och här har vi dagens dubbel, kombinationen 7-10 odds, 373,75. Ja, vi ska väl för tydlighetens skull meddela att måldomarna här på Gävle, de har lupp. Det var ett av de hårdaste målfoten jag har sett överhuvudtaget. Så här blev i alla fall V75-raden denna valborgsmässoafton. 3, 3, 9, 10, 3, 7, 10. Och slutna hästar i avdelning nummer 4. 1, 2, 3.